säga att mitt parti, Socialdemokratin, vårt parti, växer fram en idé om att vi har råd med varandra. Att vi kan se på varandra som en resurs, som en tillgång. En medmänniska som jag ömsesidigt beroende av. Och jag känner en stor sorg över att vi idag lever i en tid där vi allt oftare får höra att vi inte har råd längre. Vi har inte råd med varandra. Vi har inte råd att ha en sjukförsäkring och en avkassa som gör att människor slipper leva i fattigdom. Vi har inte råd att utlåna barnfattigdom. Vi har inte råd att utbilda alla de arbetslösa som vill utbildas och behöver utbildas. Vi har inte råd att stärka pensionerna. Vi har inte råd med varandra. Och det där budskapet växer sig allt starkare in i samhället, in i ryggmärgen, in i vårt medvetande som människa. Vi tittar på varandra som en utgift, som en kostnad. Medan i själva verket behöver forma ett samhälle där vi tittar på varandra som en resurs, som en tillgång som jag inte klarar mig utan. Och jag tror att den stora samhällsförändringen har pågått en bra stund. Den har förstärkts av denna regering, men den har pågått längre än så. Och i förlängningen så kommer det växa fram ett samhälle som är hårdare och som rymmer mindre av solidaritet, mindre av gemenskap, mindre av ansvarstagande för varandra. Och mer om att det handlar om att satsa på sig själv, se om sitt eget hus. Och det där följer flera olika trender. En sådan tydlig trend är ju att vi allt oftare nu får höra att vi är kunder på en marknad, inte medborgare i ett samhälle. Det finns kanske de som inte överhuvudtaget reagerar på den skillnaden. Men det är för mig en existentiell skillnad mellan att vara kund på en marknad eller medborgare i ett samhälle. Som medborgare i ett samhälle så har jag ett ömsesidigt ansvarstagande för andra medborgare. Jag har ett ansvar för att du får en bra skolgång. Jag har ett ansvar för att du, dina föräldrar får vara äldreomsorg. Du har ett ansvar för att mina barn får en bra skolgång. Vi har ett ansvar för varandra. Vi ingår i ett sammanhang, ett kollektiv. Där vi har skyldigheter och rättigheter. Men där vi framförallt är förbundna med varandra. Och där min framgång är beroende av att också du har framgång. Att min trygghet är beroende av att också du är trygg. Men som kund har du inget ansvarstagande för andra kunder. Du har uppgiften att köpa din tjänst, din vara, betala